Ja, då står vi på Alsike konstgräsplan, en kylslagen novembersen novemberdag här på den sista träningen för säsongen ute på utomhus. Sen drar vi in i Segerstaskolan och tränar. Det har varit några härliga höstträningsdagar här på Alsikeplanen och som ni ser så är det fullt med tjejer från både Knivsta, F04 och Lagga Långhundra. Vi har ju tränat tillsammans här under den sena hösttiden på Alsike konstgräs. Det har varit en jättelyckad satsning där tjejerna har lärt av varandra, där tränarna har lärt av varandra. De har delat på ansvaret och det märks verkligen att de har tagit ett kliv framåt, både tränarkåren i de båda lagen och spelarna. Ja, det här samarbetet hoppas vi fortsätter både med Lagga och förhoppningsvis också med andra lag, så att vi inte bara möts i matchsammanhang utan även i träningar. Lite vätskepaus behöver man trots att det är nära nollgradigt och lite halt. Mm. Tack för den här säsongen och nu drar vi inomhus. Nu blir det Segersta skolan närmaste tiden inomhus.